Tvåa, halva Jakan på läktaren. Första kastet. Oj, vilket monsterkast från Daniel Ståhl. Wow. Oj. Vilken världsartist vi har i Daniel Ståhl. Han gör lägger sig SL också. En riktig björnkram där till funktionären. Det här är världens. Det var ett riktigt bra kast redan i den första kastomgången av Daniel Ståhl. 68! Så nöjd ut. 71-29 från Daniel Ståhl. Han kastar helt otroligt långt. Vilket